Rickard sökte Gunnarsson igen, men Storbritannien kan bryta. Hannes Öhman, 1-0 efter 2.25. Hannes Öhman, en notorisk målskytt för Storvreta generellt och än mer mot Varberg känns det som. 1-0 Storvreta efter 2.25. Lite en tillfällighet egentligen, men får han såna lägen Hannes Öhman då... Olofsson sökte skott och den går upp i luften och går en vid båge över Tungsten och han ser inte riktigt på den här bollen och det är kvitterat efter 2.53 när Henrik Olofsson gör säsongens första mål på hemmaplan för Varberg. Vi ser skottet där som går en vid båge över och Tungsten har inte en... som hittar Linus som elegant gör 2-1 till Varberg efter 3.38. Bollen går som är på ett snöre och Gunnarsson hittar inte en helt fri Linus Henriksson framför målet och det är Varberg som tar ledningen med 2-1 efter 3.38. Riktigt klassmål där Rickard Erikssons passning upp på kanten. Bra spel i Storbritanniens powerplay. Ja, där kom den kvitteringen efter 4.54. Samuelsson hittade Stenberg i slottet och Stenberg får på en styrning som inte Neogard kan mota. Ja, riktigt bra powerplay-spel där man egentligen har farligt läget händelserikt. Ja, då har vi mål igen. 3-2, 6-32. Rickard Eriksson hittar Linus Henriksson på borta stolpen och det är mål för Varberg igen. 3-2. Det samarbetet har vi sett tidigare. Rickard Eriksson till Linus Henriksson. Riktigt bra passning. Och Linus som smyger upp där på bortre kanten. Ett bolltempo där av Storvreta i bytet. Har vi mål igen? Ja, vackert spelat av Palmén. Snyggt förarbete av Simon Palmén som lägger in en elegant i Hasselström som med en verkan lyfter upp den i taket. Och vi har 4-2 till Varberg efter 7-0-2. Och där presenterar sig Simon Palmer för hemmapubliken. Oerhört elegant. Och Hasselström, han är där han ska vara, gör inget misstag. En liten temposänkning här nu. Ja, det blir mål ändå. Har vi mål? Sebastian Berlin Odeback gör sitt första mål i Varberg på hemmaplan. Han gjorde ju även ett mycket snyggt mål i bortamatchen mot Pixbo. Men det är 5-2. Han möter och drar den direkt upp över Klinstens högra axel. Och på reprisen här. Han tar löpningen in i slottet på ett väldigt, väldigt bra sätt. Han tajmar löpningen. Vi har 6-2. Rickard Eriksson passar till Daniel Gunnarsson som gör sin tredje poäng i den första perioden. Vi har 6-2 till Varberg. Vi har spelat 13-34. Och det är Rickard Eriksson igen här som visar upp ett bra spelsinne där han skär igenom hela Storbritannias försvar. Öhman som lägger inte Sundstedt som drar på med en mycket fin räddning utav Neogard. Men där reducerar Storbritannia 19-36. Jag vet inte om det är Sundstedt som får målen. Ja, det är avslut från Sundstedt i första läget där Neogard är med en bra fotparad. Sen lite turligt så rinner den ut och Sundstedt får få en träff med backhand där. Vi ser reducerar. Vad som händer och sker här. Gärdelund, han brukar ju vaska om rätt rejält i sina lag. Och då har vi reducerat igen. Stenberg vinner boll bakom kassen, hittar Samuelsson framför mål och efter 23 sekunder så är det 6-4. Ja, nu är det Storvretas tur att vinna boll högt upp och Samuelsson som har flyttat fram ända från... Har vi mål? 7-4. Albin Jansson. Ett litet instick från Magnus Svensson. Här går det undan. Magnus Svensson assisterar Albin Jansson. Linus Henriksson vinner boll. När Samuelsson och Holt dribblar faktiskt med varandra ner i hörnet. Linus Henriksson får ut bollen, lägger över till Simon Palmén som inte gör något misstag och vi har 8-4 i Varberg. Det är frukten av hårt arbete. Vi kommer storhet till 2-1 och där gör man inget misstag. Huvudet till Stenberg som har ett öppet mål och lägger in den och det är 8 sekunder kvar på utvisningen och vi har spelat 8 och 51.
Ja, det är ett olyckligt beslut där av Gunnarsson att försöka ta skottet. Han kan fortsätta ner i hörnet och döda de sista sekunderna där istället, men ja. Det var inte Ricky. Och vi har reducerat efter 9 sekunder. Ricky hittar Stenberg framför kassen och det är 8-6 direkt i den tredje perioden. Ja, det är alltså en liknande start som Storvreta fick i period nummer 2. Och återigen är det Stenberg som håller sig framme vid målet. Holtzman går mitt i gapet på Rickard som går fram och var på skott. Missar skottet totalt, vilket tyvärr ställer Klinsten som ju inte trodde att den skulle gå riktigt på det sättet. Ett jättemisslyckat skott av Rickard som inte fick träffa bollen, men som lite snöpligt rinner in under Klinstens arm. Ja, det är Joel Karnebjörk som missar uppspelet. Stenberg. Och då har vi reducerat. Han är så att man hittar en liten lucka. 3:54 spelare och det är 9-7. Hannes Öhman som egentligen kommer in i banan och han är nästan på fel kant och det är inte ofta han tar avslut ifrån högerkanten, men det gör han och hittar en lucka vid första stolpen. Linne Wahlberg där. Hasselström. Och vad var det mål? 10-7 Hasselström. Det börjar egentligen med att Sundstedt halka till bakom kassen och Wahlberg vänder och får ett litet övertag i pressen. Och där får man ju mål på sin höga press nu som de kanske inte har fått så mycket Wahlberg innan i matchen. I situationen innan det så är det Rickard och man blåste. Det drömde ju domarna här i andra perioden och det är klart det är viktigt nu att de orkar med hela vägen. Mm. Där... Öhman från kanten, hyvrar in en assist igen och 7:41 spelare. 10-8. Ja, och återigen ett vasst avslut från Öhman. Egentligen så som matchen inleddes med ett skott upp i första krysset från Hannes Öhman. Absolut bästa i Wahlberg. Magnus Svensson på läget. Svensson i mål! En målvakt i tur. Svensson gör 11-8 efter 16:28. 16:28. Vi har 11-8. Magnus Svensson på egen målvakt i tur. Gunnarsson. Det är Gunnarsson som försöker hitta bort i kanten, men den glider fram till honom. Olofsson med bollen. Ja, Henrik Olofsson. Och han hittar en liten lucka och han gör 12-8, 18-10, Henke Olofsson. Ja, och nu vågar vi nog säga att det är klart det här. Även om det är knappt 2 minuter kvar så... Ja, nej, det här kommer inte Storvreta vända på, det vågar jag nog till och med jag säga så här.